13.52 eh, fortfarande, matematik 2BC vux 5103. Eh, ja, C si. si skulle jag gå igenom den här gången. då. Som ni ser är Z enad. i är positiv, negativ och sen positiv där. Om vi kallar den här för ettan, tvåan och trean. Så i ettan är det positiv y är positiv, Och i tvåan är det negativ, och i trean är det positiv igen. Så det, det finns uh, möjlighet att, att eliminera y, göra den till noll. Så att det blir bara x och z, och vi ska ta hand senare. Men kanske ni säger, men det är också med z, det är också negativ positiv och uh, negativ igen i trean då. Jo. Men det är mycket, mycket svårare att ta hand om till exempel 5 och 4. Ja, nu måste jag multiplicera dem så blir det blir 20. Det blir lite större eh, siffror. Så, eh, ett tips är att ni ska göra så enkelt som möjligt. Så jag, jag föredrar att vi ska eliminera y den här gången, inte zeta. Så om jag skriver kanske här. Så. För, för den som är i forsen. Så att om vi börjar med 1 och 2. Vi ska eliminera y den här gången. Så 6x adderar med 2y. subtraherar med z eller kan sju, så är lika med 7. Så har vi 8x. subtraherar med y, adderar med 5. Z är lika med 30. Och då multiplicerar jag den här med 2. Så att jag får 6x plus 2y minus z är lika med 7. Så har jag 16x minus 2y. Kanske det är inte är så enkelt som jag har trott ändå. Så, men vi fortsätter här. 60. Då har man, om man adderar den så har vi 22x, den här är 0 nu, och sen adderar med 9. z är lika med 67. Så skriver jag här nu 22x plus 9 z är lika med 67. Där är en annan penna. Eh, och då tar vi den här gången ändå då, eh, två och tre. Så ska vi ta två och tre. Det är också i parentes, så att ni vet vad vi pratar om. Så att vi har åtta x, Så centrerar med y, och där med fem z, är lika med trettio. Jag med sade den där kan jag få. fåton x där har man 3i minus 4 sæta lika med 3 Men jag multiplicerar den här med 3 så att vi eliminerar 3 sen i y sen så har vi 0x minus 3i eh Plus 15z är lika 90. Och den andra är 4 x Där har 3 i. Så det är 4z är 3. Så har vi 38x. Den här är 0. Så har vi adderat det med 11z är lika med 15 och, 4, 93. och vad stora tal vi har nu. 38x plus 11z är lika med 93. Ja. Och om vi döper den här till 4 och den här till 5. Där tar vi en annan penna så att eh, vi behöver inte bli förvirrad med allt. Jag ser det nu då. Um, om vi löser kanske Z i 4. Ja, vi gör det. Okay. Vi ska använda fyra då 4 och vi löser den sätta istället så. 22 x plus 9 z eller lika med 67. Eh, och då har vi minus 22 x där. Minus 22 x. Den gick in. I, I frame 9z är lika med 67 minus 22x. Då är vi där med 9. Då är vi där med 9. Så vår zeta är 67 minus 22x. Niondelar, delar sju säger vi. Där är vår nu. Och om vi döper den till 6 då. Okej, okay. vi har använt fyran. Vi kan inte använda en gång till så vi måste använda femman den här gången. Vi har använt nästan allt. Okej, okay. här är femman. Vi ska använda femman. Då har vi 38x plus 11. Vår z är 67 niondelar. Minus 22x niondelar är lika med 93. Mm. Det var väldigt, väldigt höga tal. Så har vi 38. X plus. Behöver miniräknare den här gången kanske. Så att 67 multiplicerat med 11 är 737 niondelar. 737 niondelar. Så har vi minus 22 multiplicerar med 11 eller 11 multiplicerar med 22. 242 242 x 9 är lika med 93. Och sen om jag multiplicerar allt den här med 9 så att vi vill bli av med 9 där så har vi 38 multiplicerar med 9 har vi 342? x plus 737 minus 242x är lika med 93 multiplicerat med 9 har vi 837. 837. Då så, har vi 342? minus äh, 242, det är 100. 100x. Äh, om vi tar negativ, 737 äh, där, minus 737 där, och det är också 100. Och då dividerar vi med 100 individerar med 100 så får vi x är lika med 1. Om jag skriver här vårt vår tal nu då, x är lika med 1. Om vi fortsätter med z, jag ska gå tillbaka i samma penna samma. där. Om vi fortsätter med z i sexan nu då, här är jag, här är jag sexan. Om vi fortsätter med z där z är lika med 69. 9. är 67. 9. 67. 9 minus 22. Eh, vad blir det? Multiplicera med 1. Dvd med 9. Så har vi 67 minus 22. 67 minus 22 har vi 45 niondelar. Z. Så z måste vara 5. Så z måste Nej. Förlåt. Inte där. Z måste vara 5. Men det är bara y som är kvar som är jättekonstigt. Jätte Um, vi kan använda kanske ettan. Det är lika bra att vi använder ettan. Där är en annan penna. Där är en blå kanske. Så om vi använder ettan igen då. Så har vi 6 multiplicerat med x är 1. Minus. Uh, uh, där med 2. Multiplicerar med i. Uh, vi har ingen i. Det är den som vi letar efter minus 5. Som är z är lika med 7. Så har vi 6 minus 5 är 1. Så 1 plus 2y är lika med 7. Minus 1 där, minus 1 där. Den här är 0. Så har vi 2y är lika med 6. Dividera med 2, dividera med 2. Nu har vi y är lika med 3. Så y är 3.